Ni anklagar nu personer inom ungdomsförbundet för antisemitiska uttalanden och hotar med uteslutning. Men antimuslimska uttalanden, hur ser ni på sånt? Jag sånt? tror att Man måste kunna kritisera en religion. Det är en sak. Men kritiserar man en folkgrupp, det vill säga judarna i det här fallet, då är det något helt annat. Man kan inte ändra på vad man, vilken folkgrupp man är född in i. Eh, därför så är alla former av hat eller förakt mot en människa på grund av medfödda egenskaper fullständigt förkastliga. När det handlar om att kritisera islam, eh, kritisera muslimsk fundamentalism, då tycker jag att det, det finns anledning att använda ganska hårda ordalag ibland. Vi ser idag hur den de fundamentalistiska grenen av islam utgör det största hotet vi har mot mot säkerheten och stabiliteten i världen. Ja, er partisekreterare Rickard Jomsolf, har twittrat så här: Ramadan är ingen svensk tradition. Islams vanföreställningar har lika lite att göra i Sverige att göra som nazism och kommunism. Är det Sverigedemokraternas syn på islam? Jag tycker att En bokstavstolkning av, av Koranen, en fundamentalistisk del av islam har, måste man bekämpa och se på, på samma sätt som man ser på, på andra som totalitära ideologier som kommunism och nazism. Men det är inte så han har twittrat. Här. Han säger islam". Det är världens näst största religion. Det, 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 finns, olika, det finns olika delar av, av islam. Och det beror på vad man lägger in i det, i det begreppet. och Ser man till bokstavstolkningen av Koranen och man ser till ordalydelsen i, i Koranens budskap så är det en, väldigt, en kvinnodiskriminerande, ideologi, det är en totalitär ideologi, det är en våldsförhärligande ideologi som inte har plats i det svenska samhället. Men jag vill veta, jag skulle vilja att vi stannar vid det här uttrycket. För jag tror att det finns ett, ett intresse att veta, vad går gränser För man får säga inom Sverigedemokraterna, nu har ju ni sagt att ni vänder er mot antisemitism och rasism. Och, och som sagt, er partisekreterare twittrade då, islams vanföreställningar har lika lite i Sverige att göra som nazism och kommunism. Är det Sverigedemokraternas syn på islam? Och då pratar jag inte om islamism, för det är inte det han skriver här. Han skriver islam. Ja, det beror på vad man lägger in i begreppet islam. Jag är medveten om att det finns moderata inriktningar av islam som inte står för Koranens fulla budskap, som inte står för våld och förföljelse mot kristna, förtryck av kvinnor förtryck av homosexuella och så vidare. Det tycker jag är bra. Jag tycker också att det är viktigt att man försöker vara nyanserad, så nyanserad man kan när man diskuterar de här frågorna. Men det måste vara tillåtet att det skarpa ordelag kritisera en religion precis som man i århundraden har kritiserat kristendomen i västvärlden så måste vi också kunna kritisera islam. Men hur tror du att Känns för Sveriges alla muslimer att läsa och höra ett sånt citat? Jag tror att, att det, det, man måste vara nyanserad när man talar om de här frågorna i så höga utsträckning som man kan. Nu är inte Twitter ett forum som kanske ger utrymme för nyanser just eftersom det är 120 tecken man har på sig. Men samtidigt så tycker jag att man måste faktiskt kunna kritisera islam, den bokstavsolkande versionen av islam och det hot som den utgör mot mänskliga rättigheter och mot jämlikhet och mot fred och stabilitet i världen. Men det här uttrycket. Talandet då, eller twittret, tweeten från er partisekreterare, det är ju inte nyanserat då, om jag tolkar dig rätt. Varför utesluts inte han? Man utesluts inte för att man uttrycker sig onyanserat. Man, ut, man utesluts i Sverigedemokraterna om man inte står upp för nolltoleransen mot, eh, mot rasism och eh, extremism. Man utesluts i partiet om man uppvisar hat eller förakt mot människor på grund av några medfödda egenskap som man inte kan förändra. Man utesluts inte i Sverigedemokraterna för att man, för att man kritiserar en religion. Men kritisera, han jämställer islam med nazismen. Ja, det beror på vilken del av islam vi pratar om. Om man pratar om den, den koran, islam enligt koranen så tycker jag att det är fullt jämförbart med nazism. Han gör ingen sån reservation, han skriver islam. Så det här, Nej, det så här får det man säga i Sverigedemokraterna, är det så? Det här är okej, okay. det här passerar nolltoleransen. Ja, jag tycker man, kan, man ska vara nyanserad i så höga utsträckningar som möjligt. Man ska inte skuldbelägga de moderata muslimer som inte står upp för, för det här väldigt hatfulla budskapet i koranen. Men på Twitter så finns det ju inte så stora utrymmen att nyansera sig. Kanske man kan avstå istället? Man kan avstå istället. Ja, det, det, det tror jag. att Man ska göra. Man ska försöka vara så nyanserad som möjligt i de forum man kan. Och, och är det så att man att efterhand kritiseras för någonting så får man försöka förklara vad man menar. Men det är inte jag som har skrivit det här. Nej, men vi pratar om partiets partisekreterare. här. Men han, han får vara kvar? Han kommer få vara kvar i partiet. Det finns inget ärende mot honom.